han till vet du när vi skulle ner med fly. Så fick jag blodpropp. Jag fick smärtor i foten på väg ner va. Och var ner hos den norske lägen nere i Alfred Nobel. Där jag var. Och blev sent rätt upp på akuten på detta sjukhuset. Då var jag allerede hamnat upp i en säng och fått dröpp i armen. Och var kommit under behandling. Och det var tog ut av foten fick besked. Där står blodproppen. Jag kom in en måndag. Blev utskriven på torsdag. Och sidan var 100%. Så jag var väldigt förnöjd med den behandlingen vi fick. Och behandling nummer två var det att vi var hemma i jul. Och jag skulle in och var på landet och hämta något kött. Det var is och jag får på tröjorna. Och fick skuldrarna bläd. Och fick slet ut av bägge senorna plus muskel. Men det är så imponerande. Det är ju det att du känner. Du är helt fri, du har kraft, du kan lyfta och allt vad du har. Och så, det var mitt i blinken. Jag tog allt samma privat, inga problem, värt var enaste krona. Och fantastiskt att ligga här på sjukhuset. Grejer, tolkarna är fantastisk. De var där hela tiden när du sa fatt i det. Och ja, du följde. Och så inne på ena rum. Och så har det gått länge med det knä. Jag falt hemma och fick foten under mig. Och nu var det blivit så problem att jag hade problem med att gå ner till båten. När vi var ute och fiske. Och när jag sa till fastlägen att jag skulle opereras här nere så fick jag besked, nej. Kom den hem, för då får det vara gratis. Ja, men jag skulle ju inte opereras, jag var för gammal. Ja, men vi kan sätta det på en lista. Men vad skulle du då göra? Jag kan inte sitta på en lista, jag är hemma i 6 månader och så är vi här nere i 6 månader. Så jag har lust att bli frisk. Jag hoppar ju det att jag ska leva några år till. Och jag är helt fantastisk, jag är så förnöjd där nere att det är helt fantastiskt. Servicen, allt, lägena, helt fabelaktigt. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Ya, utmärkt. ¿Cómo ha ido todo? Nos agrada mucho cuando los pacientes son tan colaboradores, cuando les explicas las cosas, tienen interés, entienden, incluso ellos mismos también buscan. Y luego también lo que nos agrada en grado sumo es cuando después de acabar nuestro tratamiento los pacientes nos vienen, aparte de que les haya ido bien, por supuesto, pero bueno, tanto los tratamientos como recomendaciones han sido buenas y el paciente lo reconoce y lo agradece. Nos encanta volver a ver a los pacientes después, aunque solo sea para saludarles.